Åh, gud vad gott att ta någonting just nu i alla fall. Okej, vi hamnar i mitten här nu. Det ser ju väldigt maffigt ut om man bara tittar så här. Okej, vi går vänster. Ja, här fastnade vi. Håller du väskan? Jag ska fråga mig själv det. Vad händer där borta? Yeah.